Herrarnas stafett av tidernas publikfest med 60 000 åskådare ut med VM-spåren. Men det blev långt ifrån någon svensk skidfest. Det blev tidernas sämsta svenska VM-placering. Efter en mardrömslik start. God kväll. Efter de misslyckade svenska insatserna hittills så var det ju för herrarnas del på dagens stafett och på söndagens femmil som revanscherna skulle komma. Men svensk skidsport har uppenbarliga problem. Och dagens stafett blev till en enda lång pina. Ready! Och nu är de i väg. Vi ska hålla utkik efter en kille i helvitt som heter Niklas Jonsson som har startnummer 4. Ni ser honom mitt i, ganska långt bak. Ja. Vi behöver inte det här vara någon katastrof. Vi vet att Jan Ottosson ofta startar just på det här sättet. Inte riktigt explosivt ut, men brukar sen avvakta precis de rätta tillfällena att avancera. Men det är klart, visst är det en fördel att komma iväg bra, Örjan. Ja, men det är ganska bra med utrymme här upp första kilometern, så det ska inte vara några problem. Det är alltså 23 lag sammanlagt. Så ser det väl tysken Thorald Rein där som är i mitten. Och nu har Niklas avancerat, ligger på femte plats ungefär upp, jämsides med ett Zolt. Ja. Det är fortfarande ganska gott om utrymme, ett bra stycke till, så de ska kunna sortera upp sig här i de olika spåren utan att det ska behöva bli någon allvarligare trängsel. Ja, det verkar gå utan några problem den här starten. Niklas ligger bredvid spåret, nu fick han först plats att hoppa in i ett spår framför Tjecken, var det väl, Buchta. Det är rött i täten i varje spår, och i mittenspåret där det går fortast är det Sture Sivertsen, och Niklas springer mellan spåren igen. Just i sådana här situationer är det risk för att de här stavarna kan gå av. De är ganska känsliga för stöten, men det gick ju bra där. Norge har tagit täten direkt före Ryssland som har Kirillov på första sträckan. Ryssarna får vi se upp med också. De brukar ju vara förfärligt ojämna, men om de åker bra så är de definitivt ett mycket farligt lag i det här, i den här VM-stafetten. Vi är lite osäkra på deras bästa åkare Botvinovs form. Han var ju bara 40:e man i 3-milen och sen inte åkt något mer, men ska nu åka slutsträckan. Sture Sivertsen i täten. Ryssland är tvåa. Sen är det i det andra spåret. Det kan vara USA där. John Olberg. Och Niklas Jonsson har alltså halkat ner till... han är alltså sjua i det vänstra spåret. Ligger i rygg där på Maurilio De Zolt, italienaren. Finland ligger sedan närmast före honom också. Mika Müller som åker för Finland. Kazakstan med startnummer 17 var bra med också på första sträckan. Där åker inte Vladimir Smirnov. Laget är ju chanslöst på en topplacering, och då får väl Smirnov, som jag har varit så nära guld i två lopp och så nära silver i ett lopp, vila sig nu till femmilen för att kunna vara med och slåss där. En norsk i täten direkt genom Sture Sivertsen. Sen har vi Kazakstan på en fjärde plats, nummer 17 där, Nano. Kirillov, Ryssland är tvåa. Trea, lag nummer 12, USA, Allberg. Jag har Stiefel från Schweiz där före finländaren Mika Müller. Sen kommer de på ett radband här av Niklas Jonsson. Nu har också estländaren kommit in i spåret framför Niklas. Estländaren Verpalo med nummer 10. Och Runde, nu lämnar vi ordet till dig. Ja, här kommer ledartrion med Sture Sivertsen i ledningen och en klar sådan. Jag ser inte än Niklas. Före Kazakstan, Västtyskland, Italien och Schweiz som är 6-7 sekunder efter. Sen ett hopp ner till Tjeckien som är 15 sekunder efter. Och sen har vi finnen som är 19 sekunder efter och amerikan som är 22 efter. Sen kommer Niklas. Aj, aj, aj. Det ser inte bra ut. Han är 29, 28 sekunder efter. Oh. Det är bra, Nicke. Häng in nu. Försök nu ihop och slappna av lite nu. Det är bra, Nicke. Häng in nu. Aj, aj.
Då ska vi ta in de första lagen mot växling. Norge och Ryssland kommer samtidigt glidande in i stadion. Kirillov går ut bredvid Sivertsen. Men han ändrar sig och kliver in bakom igen. Ja, att hålla på och tampas om vem som ska vara först in till växling nu är väl inte så där särskilt viktigt. Möjligen en liten prestigehistoria. Intressant att bli vem kommer att dra nu. Kommer Ulvang att göra det eller kommer Badamshin att göra det? Ulvang har väl naturligtvis intresse av att inte låta Albarello komma upp bakifrån och få någon kontakt. Ja, Badamshin måste ju låta Ulvang dra det. Annars vore han ju inte solist i mig. Norge först. Ryssland därefter. Vi har Italien inne i stadion men har en bit kvar. Han ska igenom hela hästskon här. De Solt har tappat ganska mycket på andra varvet. Han tappade 3 sekunder i backen upp från vallen till där Gunder står. Så han tappar någon sekund hela tiden här. Och 36 sekunder efter då uppe vid Gunde. Det börjar bli ganska mycket nu i tid för italienarna. Och Sivertsen har ju bäddat bra för storfavoriten Norge. Den saken är klar. 48 sekunder blir det. Nu ger sig Marco Albarello då iväg. Ett ganska svårt utgångsläge. Alldeles ensam igen. Sen har vi Tjecken inne då på en fjärde plats. Buchta ska växla över till Korunka. Tjecken, Schweiz och Kazakstan kommer in ganska tätt som 4, 5 och 6 i den här stafetten. Och ni ser själva tidsavståndet till Norge ungefär 1:20. Och Finland och Tyskland har också växlat som 7 och 8. Vitryssland kommer in som 9:e lag till växling här. Sen kommer Kanada, USA, Frankrike och Japan. Då är vi nere på 13:e plats. Då har vi Estland på väg in här innan Niklas Jonsson. 40-50 meter före Sverige. Estland som 14:e lag, Sverige som 15:e lag. Och tiden har ju naturligtvis runnit iväg och alldeles hiskligt för Niklas Jonsson. Det blir till slut 2:25 någonting. 25 ungefär för Niklas. Det är naturligtvis en fruktansvärt bedrövad Niklas Jonsson som nu tillsammans med förbundskapten Christer Skog vänder åter. Här Albarello som jagar Ulvang och Badamshin. Den kastar ut 48 sekunder efter Norge och Ryssland. Nu kör Ulvang hårt. Nu har Badamshin klara problem här i den här uppförskörningen. Nu tror jag att Norge är på väg att avgöra den här stafetten. För att om Ulvang går ifrån rejält här så blir det väl förmodligen norsk defilering sen. Egard Ulvang, han är van med den här rollen. Ni minns OS-stafetten i fjol där han slog knock på alla. Mest av allt på Christer Majbäck men på många andra också på den andra sträckan. Och totalt sprängde sönder stafetten och sen var saken klar. Men nu är han på väg att göra samma sak igen. Ja, förmodligen så avgör stafetten just här. Här kommer Albarello i god stil. Vegard Ulvang ska lämna över till Terje Langli. Ryssland
kommer in. Och gör det 58 sekunder efter att ha tappat 10 sekunder till uppifrån Gunde. Och här kommer italienarna som har närmat sig mycket, mycket. Albarello har gjort en bra sträcka även om han får ganska mycket stryk av Vegard Ulvang. 1:12, tappar ytterligare 4 sekunder då i utförsbacken ner mot stadion här på Ulvang. 1:12, det är alltså 14 sekunder för italienarna upp till Ryssland på silverplatsen. Och så kommer Tyskland och Finland in. Bele ska växla över till Mühlegg då och Finland till Jari Räsänen. Här tror jag vi kommer få se full fart på den tyska killen här, Johan Mühlegg, som är en av de absolut bästa fristilsåkarna. Langli på vallen, och då var det alltså så att han senast vi såg dem var 35 sekunder före Ryssland och Italien. Och det blir nu alltså lite spännande ändå att se om de fortsätter att plocka in på Norge. Langli är nu alltså i början av backen, i så kanske att han kastar blickarna åt vänster då för att se om han kan se ryssen och om han kan se italienaren. De är på vallen nu, de två. Och det är Prokhorov som drar före Vanzetta. Så jag ser klockan, de var så 35 sekunders skillnad förra passeringen, och det är 28 nu. De har tagit in 7 sekunder ytterligare på Terje Langli. Nu tror jag mig se långt där nere en norrman som heter Terje Langli. Ja då, det gör jag. Och han matchas oerhört av norska ledare som springer längs med han hela tiden här för att inte han ska ha chansen att kunna få vila någonting. Jag ska knäppa en klocka på han här snart. Ska ni få höra hur det ser ut om det är mer än 28 sekunder. Jag tar den precis i foten på mördarbacken, den värsta knäppen där det börjar här. Där startar jag min klocka. Och nu ser jag också de andra komma här. Har jag fått här igen? Jag tycker han ser lite sliten ut måste jag säga. Men farten är fortfarande bra och det är nog ingen fara det där. Han är ju som sagt snart uppe och då är det ganska lätt att åka hem härifrån sen. Men jag ska meddela någonting annat också, och det är att där 23 sekunder efter är Prokhorov och Italien. Heja på! Upp! De här åker klart fortare. Det här kan bli lite spänning i det här ändå. Hjälps åt här att dra på ner över här ner mot stadion här, så kan de få lite ögonkontakt, så är det inte så mycket med 23 sekunder alltså som det är här nu. Över till Erik Hytten, tack. Tack så mycket Gunde. Du kommer snart att också få se Johan Mühlegg i backen. Han fortsätter att åka bra. 50 efter. Johan Mühlegg 50 efter. Har han åkt väldigt bra fortfarande. Han åker ännu lite fortare än vad Vanzetta och Prokhorov gör. Och vi då, förra året stod Vanzetta in 8 sekunder på Langli uppifrån toppen av mördarbacken ner till stadion här. Terje Langli på väg in för växling. Ni ser bakom en intensivt jagande Giorgio Vanzetta som har åkt förbi ryssen Prokhorov, som nu pumpar på för att försöka komma ännu lite närmare norrmannen, så att Silvio Fauner på sista sträckan kanske ska kunna ge Björn Dahlén match. Det låter inte troligt, men större under än så har skett i stafett-tävlingar. Vanzetta kommer bara vara, han är en 13-14 sekunder efter på Langli där, och på alltså 22 sekunder upp i backen. Han har tagit nästan 10 sekunder bara på den här utförsbacken. Nu har Prokhorov glidit i fatt italienaren, så de två kommer att komma in till växling ungefär samtidigt. Men Norge kommer att ta ledningen också efter 3 sträckor förstås. Men den har krympt. Den har krympt väldigt mycket. Den var nästan minuten efter 2 sträckor. Efter Vegard Ulvangs fina körning då. Den kommer att vara mycket, mycket mindre nu. Men Norge har alltså dubbla guldmedaljören i dessa mästerskap. Björn Dahlén nu på sista sträckan. Där sticker han iväg, och nu finns det bara en sak som gäller för honom, och det är högsta fart. Inte låta italienaren och ryssen få någon som helst chans att tro att de ska få kontakt. Nu sticker Fauner och Botvinov iväg, och då är de 16 sekunder efter. 16 sekunder skiljer
Ja, vore, jag säger som du sa förut, Örjan, vore det någon annan än Dälig där längst fram? Men jag undrar, ja. Han brukar ju dessutom kunna ha den där förmågan att gå på knock från början, vilket naturligtvis sänker moralen hos de andra om han nu lyckas göra det också idag och visa att det är ingen idé, grabbar, att ni ens försöker, för att det är jag som är kungen. Tyskland 48 efter. Vi lägger ut kanonlopp här. Växlar över till Walter Kuss som tyvärr för Tyskland inte ska ha så mycket med det här att göra. Han är väl lite för svagt kort. Finland kommer in som femte lag. Resenen ska växla över till Isometsä alldeles strax. Han ska upp i hästsko först och svänga ner sen. Tänk om vi kan få lite spänning ändå på sista sträckan i nästa femte lag. Fauner har gjort ett jättefint VM så här långt. Han har ju varit i täten på... Och trea till exempel i jaktstartsloppet, där det fjärde bästa tiden då på den fria sträckan. Karin Mannen då som slog Togny Mogren i spurten i OS förra året. Jari Isometsä. Ja, kommer Dälig här upp mot 7 kilometer. Hade alltså 25 sekunders ledning in i stadion. Ännu syns ingen italienare och ingen ryss ner i backen. Björn Dälig är på väg mot sin tredje guldmedalj i dessa världsmästerskap. Han vill väl, om det går, Örjan, kanske också undvika att tömma sig allt för mycket i det här loppet eftersom det är en tung 5 mil kvar. Ja, han kommer inte behöva pressa sig i sista backen där, men fram till dess vill han nog inte slå på takten speciellt mycket, för det kan ju hända någonting och då kan det vara bra att ha lite marginal här. Vi har ju fått Svin och snart ifatt Pauner där. Det skilde mellan de 2-6 sekunder nere vid 35 kilometer. Italienaren tappar lite grann på Norge medan ryssen går lite fortare än vad Björn Dälig gör. Tagit in 2 sekunder på norrmannen. Och Finland är alldeles strax i fatt. Isometsä är nu bara 6 sekunder bakom tysken i kampen om fjärdeplatsen. Här kommer världsmästarna i stafett på väg mot mål. Över krönet in i stadion kommer Björn Dälig. Björn Dälig, Sture Sivertsen, Vegard Ulvang, Terje Langli och Björn Dälig är gulduppställningen den här gången. För tredje gången så får Björn Dälig köra sista sträckan, bara den som är ankare i laget. Ska se om han gör som i OS, vänder sig om och åker baklänges över mållinjen den här gången. Han kan kosta på sig att vinka och kasta slängkyssar till publiken när han har 100 meter kvar. Dessa fenomenala, fantastiska, oövervinneliga norrmän har slagit till igen. Och vi ser bakom också att silverstriden är avgjord. Italien kommer att bli tvåa. Men guld till Norge. Och här kommer silvermedaljörerna Italien. Solt, Albarello, Vanzetta och Fauner. Och bronset går till Ryssland. Kirillov, Badamshin, Prokhorov och Botvinov. Det var som väntat då, alltså att Fauner var starkast i spurten. Det blev ju inte ens någon riktig spurtstrid ända in på mållinjen. Walter Kuss ligger där bakom, väntar. Isometsä ligger först. Har de börjat köra riktigt fort än, Örjan? Nej. De väntar fortfarande. Isometsä tittar sig om. Där får nästan du ta hand om, Örjan. Du vet hur det går till i såna här spurter. Ska vi se, Kuss han väntar in i längsta. Men jag har svårt att tro att han ska orka attackera Isometsä sista metrarna. Nu går Kuss ut.
men har ingen chans mot Itzomäe. Det är hur enkelt som helst för finländaren här att gå in på en fjärde plats. Finland blir fyra, Tyskland blir femma. De blir också sen skymt av Torgny Mogren för Sverige. Och högst upp vid infarten till stadion. Här kommer Torgny. Oj vad han har åkt ifrån Tjeckien på slutet. Torgny för alltså upp Sverige två placeringar till. Svenskarna kommer att bli sexa. Torgny gick ut 3.02 efter Dählie och har faktiskt kört nästan jämnt med Dählie på den här sista sträckan. Torgny har, trots att han sa att han bara skulle åka igenom, åkt ganska fort idag. De fyra guldmännen idag, Sivertsen, Ulvang, Langli och Dählie, knappt 10 sekunder före silverlaget Italien och drygt 12 sekunder före bronslaget Ryssland. Fyra Finland, femma Tyskland och en sjätte plats för Sverige mer än 3 minuter efter. Niklas Jonsson är 23 år och kommer från Piteå. Han har just varit med om sitt idrottslivs värsta upplevelse. Det var också hans hittills viktigaste uppgift, att köra startsträckan i en VM-stafett. Men allt slut.